har vi en härlig samling människor som står och strålande. Kan ni bara lite kort berätta om vilka ni är? Jag heter Eva Wretman. Jag är enka efter Tore Wretman. Trevligt. Jag är en av producenterna till en dokumentärfilm om Tore Wretman. Ja, och det här är lite fascinerande därför att Tore Wretman har ju liksom satt sina djupa spår i all den här gastronomin vi ser idag och ser runt omkring oss. Och jag menar, hur kan man liksom göra en film när det finns så väldigt mycket man skulle vilja säga? Har ni, blir det en liksom långfilm eller pratar vi en serie? Nej, Tore var ju vår största gastronom och restaurangman genom tiderna. Men det är liksom ingen som har berättat om hur han blev det. Han hade en ganska svår uppväxt, han var på barnhemmet en period och han hade ingen som helst tanke på att bli kock. Men sen så blev han det och han lyckades mer än väl. Så att, det är en jättespännande historia. Vad skulle jag säga, hur känns det, har du varit en del i det här arbetet med att ta fram den här filmen? Lite grann eftersom vi har blivit intervjuade, jag och Tore som mina söner och så vidare. Men det har jag inte haft med det att göra, men det passade så bra att komma upp nu när det var årets kock, därför att det är så fantastiskt, det är en gigantisk tävling. För jättelänge sedan så har jag för mig, alltså Tore var med och startade det här, men då hette det Gastronomiska akademins mejerimedalj, har jag för mig, och det var många, många år sedan. Och nu är det här så enormt stort och fantastiskt. Det är nästan överträffat Bocuse d'Or för mig. Jag har bara varit där en gång, men jag är jätteimponerad. Vad tänkte jag säga? Vad tror du Tore hade sagt om han hade varit här idag? Han skulle ha varit jätteglad och lycklig, det var här som han ville. Det här har ju höjt kockarnas status, de är nästan stjärnor, de är ju megastjärnor nu. Och den som blir årets kock, det verkar ju som han har sin gastronomiska bana utstakad för resten av livet. Så känns det för mig i alla fall. Ja, det är jätteroligt. Jag tror att han sitter där uppe och ler i sin himmel och tycker att det här är härligt. Ja, det låter fantastiskt. Du, när kan vi få se den här filmen? Det kommer att sändas på SVT i maj, i samband med att han skulle ha fyllt 100 år. Suveränt. Du, jag vet ju att det finns en bra trailer på den här. Skulle vi kunna ta och titta på den?